Ja, men exakt, det är en väldigt stor och anrik klubb med många, många Stanley Cups de senaste åren, så det är verkligen kul. Hur var det att sitta och vänta och till slut föra sitt namn bli uppläst? Ja, nej, det var ju inte nervös, men man var väl lite ivrig för att komma bort från stolen och få träffa nya laget, så det var skönt när det äntligen hände. Och så kompisen Jakob Olofsson sitter här invid med Montreal Canadiens tröja och blir intervjuad. Den blev valda ganska tajt där. Ja. Nej, men det är såklart jättekul för Jakob också att han blev vald av, vet du det. Ja, nej, skitkul. Och Timrå, ni fortsätter att spruta fram talang här. Ja, nej, men det är en jättebra organisation, Timrå hemma, så det kommer de nog fortsätta göra i framtiden också. Så det är ett bra kvitto för dem. Tror du att det blir nog fler från Timrå som kommer gå här innan det är färdigt? Jag vet inte, vi har en back som kanske kan gå lite under radarn och Pontus Englund som kan dyka upp i de sista runderna, men annars så ser jag att det är ganska svårt. Vad kommer din plan vara här nu då, närmast? Nej, det är väl åka på den här development campen och sen åka hem och förbereda sig för en säsong med Timrå i SHL, förhoppningsvis. Se väl vad de säger. Men... Hur ser du på att ta det klivet nu då från Allsvenskan till SHL? Det ska bli jättekul. Det kommer vara en jättetuff tuff utmaning och allt sånt, men jag är redo för den och jag tror laget också är det, så det blir kul. Vad sa familjen här nu då när du varit vald av en klubb som Pittsburgh? Nej, vi hann inte prata så mycket, vi pratade väl lite mer sen, men de såg glada ut så det är bra.